Då var det dags för tredje och sista filmen i den här e-lärarkursen. Och den här filmen handlar om lite viktiga personer som har haft en stor del av utvecklingen kring just el och elektricitet. Och vi ska ta upp två stycken. Och den första är Alessandro Volta. Det var en italiensk fysiker som levde på slutet av 1700-talet och början av 1800-talet. Och han uppfann faktiskt det första elektriska batteriet. Så det är det han är känd för. Han är känd som uppfinnare av batteriet. Hans batteri kallades faktiskt galvanisk cell på den tiden. Och det han lyckades göra var att han skapade den här elektriska spänningen med hjälp av vissa kemiska reaktioner. Och här kan man se att kemi och fysik faktiskt är lite sammankopplade. Senare på högstadiet kommer ni få testa och göra såna här galvaniska celler. Men just nu ska ni känna till att han uppfann batteriet. Han fick också ge namn åt enheten för spänning, som ju är volt, och det kommer efter honom. Jag har skrivit lite i någon parentes att han faktiskt upptäckte även gasen metan, som ju vi har pratat om tidigare på kemikursen. Så Alessandro Volta ska ni känna till namn, och ni ska veta att han uppfann batteriet. Ni ser även en liten bild på honom här. Den andra personen ni ska känna till, det är Georg Ohm. Han levde i ungefär samma tid som Volta, men i Tyskland istället för Italien. Han var en tysk fysiker och han var professor i experimentell fysik vid universitetet i München. Och han forskade ganska mycket kring det här på elektrisk ström och elektrisk kraft på olika sätt och skrev en del artiklar om det här och även en del böcker, tror jag. Och han beskrev den här lagen för elektrisk kraft som sen blev uppkallad efter honom, som vi idag benämner med Ohms lag. Den här nämnde vi i film 2, som U är lika med R gånger I, där spänningen alltså är lika med resistansen gånger strömmen. Så han var den som beskrev hur man faktiskt kunde göra matematik av det här med elektrisk kraft och elektrisk ström och spänning. Han fick också ge namn till enheten för resistans på grund av det här. Så enheten för resistans är ju just Ohm, som är hans efternamn. Och där ser ni en liten bild på honom också. Det är de här två herrarna jag vill att ni ska känna till. Volta och Ohm. Och vad de är kända för. Nu, i och med det här, var den här ellära kursen slut. Jag hoppas att ni tyckte det var lite spännande och intressant. Tack för att ni tittat!